Pirrade lite i magen så här inför comebacken eller? Ja, men det gör det. Det pirrade redan på SCA-cupen när man fick spela inför fansen lite grann i alla fall. Så det kommer bli mäktigt tycker jag. När spelade du en match senast här då? Ja, Oskarshamn, april 2018. Det är ett tag sedan. Ja, det är några år sedan. Har du fått för reaktioner då från folk runt omkring här i stan när du springer på dem? Ja, inte så mycket. Jag tror att jag är okänd så det är ganska skönt. Men förhoppningsvis kan man ju göra ett namn av sig själv lite mer under säsongen. Men det är ganska skönt att kunna gå fritt också. Hur ser du på att spela med Dahlén och Lander då? Nej, det har varit bra. Jag tycker att vi kuggar i sen start. Så det ska bli kul att dra igång och möta lite mer SHL-motstånd och få känna på det. Tungt motstånd ikväll också. Ja, jo. Frölunda har gått bra på försäsongen. Har inte sett någonting, men alla matcher är tuffa på sitt sätt. Så det kommer bli spännande. Bra tryck. Vad säger du om deras powerplay-enhet då, som det surras mycket om? Jag har inte sett mer än några klipp nu på videogenomgången. Men det är duktiga fem spelare som är där. Så det får vi se till att hålla sig borta från utvisningsbåset.